Hej! Jag är tillbaka här nu. Jag tog en liten spelpaus. Jag såg att vi förra videon stängdes av. Jag tog en liten spelpaus här. Nu är jag tillbaka med det här racet. Jag körde aldrig det här racet. Spelpaus. Nu ska jag köra det här. Nu ska jag köra det här racet. Och det är kaffe. Vad här var det? Klockan är 22:26. Klockan är 22:26. Tjena, ringer jag igen. Nu ringer jag. Kletögon. Fan vad ögon kletar. Kladdiga ögon. Nu kör vi igen. Och det regnar. Såklart. Tja. Bös. Böske. Det är böske. Klittar. Let ögon kladda. Nu kan jag få kladda. Vad är det här då? Hör på hit. Nu kan jag finna göra spike strips. Vad är spike strips här? Stopp nu, vad är det här? What the fuck is this? Oh yeah. Klar, man letar! Man letar på något. Jag har spike strips. Klar. Det
Gut. I'm a taxi driver in Calcutta. Go. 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 Hello. Hello. Go. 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 Jag får glömma runt klet. Klet ögonen. Klet ögonen. Jag ska se. Jag ska se. Klet ögonen. Vad är det som gör det? Hej! Kan jag styra den här? Nu kommer jag styra den här. Jag kan inte styra den här. Bromsa då! Fan. Va? Och. Aj! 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 Aj, aj, aj! Spike slips. Ja. Kul för dig. Det är bra, va? Och så ska jag köra också. Hej! Ah! Nej, nej, nej. Gå på. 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 Hej, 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 styra här, styra här. Hej, hej, spike strips. Hej, hur bygger man det här, Elis? Sladdar man. Så var det. Ett del här. Gå på. Lunk helt. Gå på helt. Gå ut. Här går faktiskt för. Klet ögon. Ja, jag försöker så bra.
Ja, väl. Svaret är ja. Underbart. Vänta. Nunca sé. Nunca. Nunca. Yo. Nunca. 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 Så här är allt. Och här är det. Det är det jag snackar om. Ja, no. Snacka med saker. Så att man ser saker lite. Det är det. Vad är det? Så man ser saker lite mer. Och man ser saker bara. Inte mer när jag ser saker. Ord och meningar vad man kommer. Utan att tänka på vad jag tänker på vad jag säger. Jobbigt. Dumt. Jobbigt. Funkar. Ja, funkar, funkar, funkar. Funkar, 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 funkar. Funkar, funkar. Funkar, funkar. Funkar, funkar. Och skor lite. Jag måste säga saker. Jag gick här idag. Smart. Klunga. Aj. Ja, det är final igen. Lyssna på vad jag säger. Lyssna inte på vad jag säger. Jag säger saker utan att tänka på det. Det ska alltid vara det.
Klumpe. Ja. Här då. Kör då. Åh! Stanna. Aj. Sorry, stanna sin tio. Stanna också. Rullar, nu går det bara. Två minuter. Rumpelse. Fan, vad är det här? Rosa! Haha! Rumprosa. Nilokas. Gumba. Ja, plank. Smockar direkt. Smockar direkt. Smockar. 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 God. I'm the Joker. I can handle it. Oh, come on.
Uoi! Uoi, helvete! Uoi, sacchi, poica! Non da lì, Brun! Non da lì, con la... Nei! Fa! Dai, la Brun! Come fosse... Alpia! Komma över allt det här är till. Upp alldeles. Stopp nu fan! Håll väl det! Håll fan! Upp fan! Till håll fan! Upp och lubba! Ah! Rumpelse. Ha, har vi den här igen då? Kom så här. Smaskos. Slaskos. Titta så. Och här har vi. Såklart. Sluta här för det här läget. Fyrhåll för han! Stopp! Vad fan, fyrhåll! Rumpelse. Får jag hända? Lossna då! Bromsa för fan, bromsa då! Bromsa nu! Rumpelse. Så, fan då. Slimma fan då. Rumpa. Ja. Funka. Funka. Who made this place with spike strips? The box. Jag har sett en spike strips i. I kväll, hur är det? Jag vet inte, jag tror det. Vad sånt? Tänk om jag ryker. Haha. Kommer en gack. Jag kan köra med utan däck. Rumpa. Rumpa. Rumpa, va?
Ha det så. Fan! Rumpelse, rumpelse! Rumpa. Fan då. Första jag gör. Kom och bort. Jag kör sakta här. Ser du det? Speed boost. Runker sig på. Påsken gick fort. Påsken gick fort. Det var det tisdag. Robin. Vart tog påsken vägen? Försvann fort. Vad fan är det igen? Helvete då. Runkelse. Fan vad som händer igen. Jag hör ingenting. Fan då! Hör du inte det? Nu då, gör den här. Så. Saknat dig också. Bus. Ja, kul! Busigt kul, busigt. Stanna och höll dig av! Bromsa man. Får göra det i morgon. Det är för sent här nu. Bus. Have you. Kort på det här. Pink cab. Tora. Ska inte ha något annat. Fötter! Kom och sova runka. Stopp!
hör mal, schon wieder hin. Hardcore. Irritiere irgendwann. Knie das er hört. Kliert irgendwann. Klar, das war das. Bromse, da! Ah! Bromse, fitter. Bromse, wieder. Hier, Tarun. Genau. Genau. So. Was ist denn? Ja, ich habe ja bisschen Blut in mir. Mir nie reis. Klettern. Wofal. Olympa. Ich bin ja schon mal hier, Lasse. Ich bin ja schon mal da. Luca. Fahne. Oder was ist noch ganz anders? Helena. Helvi. Fahne. Opa. Det var fanns cykla. Ah! Det går så. Det var så fan. Det går så.
Ei! Kanskje. Det er ikke noe forstår da. Takk på. Da. Ja, klick det helvetes huvud. Jaha, ja. Plitte. Fan! Vad tänker jag att det går att trampa på? Fan! Unga hoppa. Men vad fan ska jag säga sådär? Hur då? Jag dog också av oss. Runk-nog. Jag tog också. Fan, jag vill åka på honom med flit. Ögonen kletar. Ögonen är kletar. Ögonen är så kletiga. Jag kommer kleta. Det är bra. Det går bra. Lätt, yes. Så är det. Där. Ögonen svinar, det går bra. Så sa du för mig. Reis. Ja, senast 12 ska sova. Det är slut på påskledigheten. Jag visste väl att du var kör väl och tänkte. Lissi busar. Wow. Vad är hon då? Klätta. Hej. Svin-bus! Jag hade house party förut, men det funkar inte längre på min mobil längre. Leverstuvning. Pitt!
Skikkelig liv. Ja, det var en rolig visa. Här kommer smällen från smällkaramellen som ska få hela kvällen. Ögonirriterande och slitar. Har en bil. Tack gud. Gå på. Klarar upp. Gå på. Och fyra på då. Ska hitta på nu något då? Rumpa sig. Öj. Jag tar med kaffe. Kaffet. Vad ska vi hitta på nu då? Kliar hår i näsan. Utsväng här. Sväng förbjuden. Strunta i. Jag är Joker. Jag gör vad jag vill. I'm Batman. Vad tjänar pengar jag var? Det är då high stress. Vad har jag? Jag ska ha en high stress. Jag var bara jag, Sture och Nils undrar om du inte spelar längre. Här kommer smällen från smällkaramellen som ska få hela kvällen. Vad roligt. Nej. Gulligt. Det är gulligt. Woo! Det är bra. Själv då, Barry. Aj. Vad är det? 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 V
Nej, sanden kliar. Det är så kallt idag. Så kallt ut idag. Så kallt ut idag. Oh my god, du behöver sova, du behöver din sömn, du kommer bli helt koko i huvudet annars. Om du inte så sover. Sova. Herregud, du måste sova. Det var jag blev när jag var vaken till halv nio. Jag var barnvakt. Somnade halv nio på dagen efter. Uppe hela natten en gång förut. Herregud vad jag uppe det var. Somnade typ nio. Jag var helt borta. Nu men se här. Duschen har börjat funka. Duschen har börjat funka igen. Duschen har börjat funka, det funkar igen. Ha, singing! Singing, singing! Fick jag hjälp för det? Så när de har fixat... Har också fixat duschen där? Fast jag har förstås aldrig haft spån. Spawn location på såna här platser. Det är inte så konstigt att det är inte så konstigt att det har funkat. Det har funkat. Jag har haft spawn location på sådana här ställen. Det finns ingen dusch. Det finns ingen dusch där man haft spånlokation förut. Men här finns en dusch. Det är skönt att äntligen ha en duscha. Äntligen ha en duscha. Sådär, åh, skönt att duscha. Det var skönt. Äntligen. Ett år senare duschar jag. Starka saker. Jag svider starkt. Hello darling. Yeah. Excuse me. Hello. Excuse me. Hello. Bye. Yes, darling. You're the best, Karina. Please be professional. No, why? Oh. Have a good day. Hi there. Why? Have a good day. Bye. Same to you, darling. Love you. See you later. Over here again. Oh, just over here again. So,
Han skriver vägen. Han skriver vägen. Klocka. Gruppa. Stoppa. Ja. Verkligen. Trycker för mycket kameran. Jag jobbar på så mycket med det här. Jag jobbar med det här. Säljer alla bilar och allting. Jag är på flera dagar. Spelar flera timmar för att kunna sälja bort allt. Kunna sälja bort allting och sånt där. Jag håller på med det. Jobbat flera dagar. Flera timmar.